Indira. I mean Mamba. Säg någonting istället. Hej, det är min son. Det är jag som är son här. Ja. Bingo. Vad gör du för något? Jag försöker leta efter Torebussen. För att se om det går någon idag. Torebussen. Så... Vart är vi? I Nynäshamn, nere vid vattnet och havet. Vad gör vi här då? Filmar. Så ska vi gå och träffa mormor och äta lunch. Vad trevligt. Jättetrevligt. Vad är det där för något? Det är rökeri. Vad gör man där? Där röker man fisk och äter god lax. För det är dyrt. Dyrt. Jaha. Min mamma gillar att visa bilder om och om och om igen. Här kommer ytterligare en ny bild. Det är en sån här som Lisbeth använder. Den fick jag skaffa. Kolla in den här bilden. Min kära mormor förstår ingenting. Ja. Nu sitter vi på ett café i Nynäshamn och har käkat lunch. Det var väldigt trevligt. Jag åt en vegansk avokadosallad. Och nu tittar mormor på mig och tycker jag är knäpp. Jag gillar henne. Hon är gammal och grov. Där går de, räser tanterna. Nynäshamn äventyren fortsätter nu mot Saben. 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 Hej Michel. Hej. Har du kameran ansiktet? Härligt. Eftersom jag har käpp. Får jag sitta fram? Perfekt. Efter det där så inte kommer någon där. Ser grönt ut. Alltså den är så knasen när jag får spaken. Upp, där. Där kom den. Nu åker vi bil, gamla Saben, still going strong. Jättestark. Ska vi ta tåget? Träffa Lolo. Kan träffa henne? Ja, vi ska höra av oss till henne när vi är på... när vi är på tåget så ska vi se om hon börjar bli klar med sitt jobb som hon håller på med. Så ska vi se om vi kan mötas. Tänk att jag har bott här nästan i 40 år. Jag har aldrig varit inne i kyrkan där jag har sett henne förut. Jag tycker vi gör det nästa gång. Nästa gång vi fikar här i Nynäs tycker vi går och kollar in där. Jag har faktiskt inte heller varit där. Nej. Den kyrkan. Jag vet inte.
Nej, inget tåg in. Titta, betalparkeringen. Nästan fullsatt. Tjäna pengar. Inget tåg inne. Nej, ankommande tåg står. Jag kan inte riktigt se. Jag är blind, jag ser inte heller. Man kan sitta här lite. Tack så mycket, Falkot. Tack så mycket själv. Hej då, mormor. Hej då, hjärtat. Hej då, vi ses snart. Det gör vi. Nu ska jag banga igen här, för den var inte stängd. Jag var dålig på att stänga dörr. Ja, den var inte låst heller när jag kom till. Nej, men det gör den inte när jag låser upp den andra. Den här öppnade du då? Då öppnade den här också. Men det var ju bra. Det var lite modernt. Ja. Statur. Hej då, mormor. Vad fan är det där? Vad fan är det där som du vill gå? Hej! Hej! Vackert, jag såg honom namn. Ja, jag vet, en liten pluttis. En liten pluttis.